bästa Larsmobor, förtroendevalda, kommunens tjänstemän, värderade vägdirektör, entreprenörer samt övriga närvarande. Det är en glädje att hälsa er alla välkomna till detta tillfälle när vi har äran att officiellt inviga de här nya trafikarrangemangen och rondellen. Larsmo kommun växer så det knakar och det gläds vi alla åt. Prognosen visar att vi om ett par år spräcker 5000-strecket och befolkningen har fördubblats under de senaste 50 åren. Det här ställer allt större krav på en kontinuerlig utveckling av servicefunktionerna och inte minst infrastrukturen. Det är ju känt att vi på många sätt är en unik kommun med en ung befolkning. Det att det finns många barn och unga i kommunen gör att vi har ett stort behov av att återkommande investera i utrymmen för dagvård, förskola och skola. Under det gångna läsåret fanns det 774 elever som dagligen fick ta del av undervisningen i årskurserna 1-9. Även om det här kostar kommunen pengar så är det satsningar som man med gott mod gör eftersom det är den uppväxande generationen som är vår bygds framtid. Det är många kommuner som med en gnutta avund ser på vår utveckling samtidigt som de kämpar med motsatta problem. Vi har en stabil inflyttning till kommunen och det byggs egnahemshus och parhus som aldrig förr. Vi beslutsfattare och kommunala tjänstemän kan bara konstatera att det gäller att ligga i för att hinna bereda nya områden för byggnationen. Det som idag avviker från tidigare är att Holm och byarna runt kommunens centrum växer i en allt snabbare takt. Det här bekräftas av att Holms skola idag är den största av kommunens lågstadieskolor. Även i andra kommundelar är flera planläggningsprojekt aktuella och det gäller att sträva till en sund balans i tillväxten för att utvecklande av servicefunktionerna kan hålla samma takt. För ett par månader sen så var vi med och invigde den här nya affärsfastigheten som vi ser här bakom med en dagligvaruhandel och apotek. Det har visat sig att vara många till glädje och nytta och en bra fortsättning på den service som tidigare handelsmannen har gett oss Larsmobor. Nu när midsommaren står för dörren blir vi dagligen påminna om att det speciellt sommartid är många fler än vi Larsmobor som gärna tillbringar sin semester och fritid i vår vackra skärgårdskommun. I kommunen finns ett stort antal sommarstugor och alla dessa sommargäster vill vi gärna ge en bra service under den tid de vistas här. Den här utvecklingen som i sig är helt i linje med vad kommunfullmäktige har godkänt i sin strategi ställer allt större krav på trafikarrangemangen. Vi har en trafiksäkerhetsplan som ligger till grund för de planeringar och förändringar kommunen gör tillsammans med den statliga vägförvaltningen. Den förändring som vi nu ser runt omkring oss, rondellen och de övriga arrangemangen här i centrum, är en produkt av ett gott samarbete mellan kommunen och vägförvaltningen. Värderade vägdirektör, vi vill tacka för ett utomordentligt gott samarbete i detta projekt. Vi tror att det här kommer att ge alla åldersgrupper möjlighet att på ett tryggt sätt ta sig fram i trafiken. Här kommer barn, unga, medelålders och de äldre att kunna samsas oavsett på vilket sätt man önskar
ta sig fram i trafiken. Vi ser dessutom att kommunens centrum genom detta arrangemang fått en tydlig profilhöjning. Vi hoppas att detta ska få vara ett exempel på hur ett gott samarbete förlöper i kommande trafikprojekt ute i kommunen. Vi har fortfarande stora behov av att utveckla vägnätet, inte minst lätt trafikleder ute i byarna. Allt eftersom trafiken ökar i den takt som tidigare nämndes, befolkningen ökar. Ännu en gång, varmt välkomna alla till denna invigning. Och så får jag passa på att tillönska alla en trevlig midsommar och en bra fortsättning på sommaren. Tack. Bästa Lasmabor, jag gläds med er idag när vi får inviga den här fina rondellen. Och ett stort tack till Lasma kommun som har gjort det möjligt, för att väghållningsanslagen är bara små att vi inte som vägmyndighet skulle ha kunnat finansiera den här rondellen, även om behovet var uppenbart. Vi har fått en ny regering och jag hoppas att den nya regeringen, när de gör upp budgeter för de nästa åren, tar det här i beaktande. Från att tidigare ha varit en aktör som har kunnat främja och stödja utvecklingen har vi mera blivit en bromskloss som inte kan göra åtgärder på vägnätet på de ställen där det behövs med att samhället utvecklas och markanvändningen utvidgas. Så därför är det stort tacksamt att det här kommunen har kunnat ställa upp och har fått vårt en flaskhals på vårt vägnät igen. Tyvärr finns det mycket ogjort ännu, men att det får vi lämna till en annan gång. Tack ska ni ha. Så det här så brukar vara så att man gör så att mycket folk måste ha lite, man ska klippa. Så. Okej. Jag är klar med kameran. Okej. Där ska vi klippa bitar. Vem ska ha en bit? Kommunen vill ha en bit. Styrelseordförande vill ha en. Okej. Vägverket måste ha en. Yep. Och Sven behöver nog få en bit. Bjarne, vill du ha en bit? Jag behöver en bit, ja. Okej. Sällan jag bygger rondellen. Tjup. Okej. Ja, okej. Tack. Sådär. Tack. Ja. Tack så mycket. Jo, tack. Okej, det kan jag. Just så. Efter rondellens invigning och bandklippning så bjöd kommunen på pommack med tilltog, som lät sig väl smaka. Han vågar inte.